få se en film faktiskt. Ifrån det här som vi pratade om inledningsvis, valvet där alla våra fröer finns. Hur många är det som har kassaskåp eller bankvalv? Det är några stycken i alla fall. Vad har ni i det? Papper eller? Bra att ha när det blåser hårt. Pengar kanske. Det här är ju då ett valv där man faktiskt har fröer. För det är ju det som ändå är, ja, det kan man ju äta. Under de sista 20-30 åren så har vi förlorat flera 100 000, kanske miljoner växtsorter. Och det är genetiskt material vi har förlorat för alltid. I think of diversity as giving us options. And when we look at the future, and we look at a future in which we have to produce more food with less land, less water, probably less nutrients in the form of fertilizers, and in the context of climate change, options are what we need. Svalbard, 61,000 square kilometers of Arctic desert. Snow, ice, cold, permafrost immediately below the surface. The perfect freezer for the storage of green diversity. Inside the Svalbard Global Seed Vault, backup copies of seeds from the world's most important food crops are stored. Agriculture today depends on just a few different food crops. Wheat, maize and rice alone make up as much as 60%. Around the world, only about 150 different species are cultivated on a large scale. These figures hide an important fact. Within each species, there is a great range of variation. You can see it in the color, shape, size and taste. But most important is what you can't see. Different nutritional content and different capacity to tolerate cold, drought, pest attack and illness. This biological diversity is the result of nature's own mutations and our systematic choice of seeds with the properties we want to encourage. This genetic inheritance may provide the basis for providing enough food to the world's growing population. Right now, it's beginning to disappear. Valvet här på Svalbard är en del av ett globalt system för att rädda de genetiska resurserna för framtiden. Valvet ligger placerat här på Svalbard av väldigt många olika skäl. Klimatiskt är det nästan till idealt. Det är kallt, det är permafrost, det är -4 till -6 grader kontinuerligt inne i berget. Det är en arktisk öken, det är torrt, vilket är väldigt bra för bevarande av frö. Svalbard är den ideala placeringen för ett globalt frövalv. Svalbard's Global Seed Vault is built to withstand an extreme future. Even if all the ice on Greenland were to melt, the vault lies safely above estimated sea levels. The vault is blasted from solid rock and the halls reinforced with concrete. Here, 120 meters inside Plateau Mountain, the permafrost and the rock are stable. The natural temperature is -3.5 degrees all year round, but this is not cold enough, for seeds need -18 degrees for long-term storage. That's why the mountain rock around the storage halls was mechanically frozen down before any seeds were brought in. Det är många orsaker som gör att valvet är så säkert.
Det är ett byggtekniskt väldigt avancerat projekt. Det är geografiskt, det är politiskt, det är klimatiskt ett väldigt stabilt område. För vi måste kunna garantera högsta möjliga säkerhet för fröna. För här inne ligger något av det viktigaste vi har för människans överlevnad. Det här är säkerhetskopiorna av ris, av majs, av korn, av rete, av råg, av ärtor, av bönor. Mer än 720 000 fröprover och mer än 4 000 arter. Alla de viktigaste matplantorna i världen. Fröna här inne, de ägs av den genbank som har deponerat fröna. Norge äger anläggningen och står för driften. Men bara den genbank som har deponerat material kan få ut sitt material härifrån och använda det. Now, all the seeds are stored safely here, each with its own story to tell. Amaemba ase etabe saba matebane boke seka sakuyetu kwa musi maemba na ndagera enkongu ase chindagera chons ikuburuka rikune chindagera nga chons mbisoro ya maemba uchi kusimeka mono kigimekera maemba asimekirwe amete bunabona yali mogondo iga dalio goja kwanya ligereria kwareria amete buya kubwirinde kwamenya kurwaroro wacho watiga ya mutwe watiga ya nyuma wacho ara mande kuaro sile bakara kana na mapera lenga mutu tuero peche kona kolia erongoria boro eguna konero sheri mente nyaro pia ya maemba make goja mente bisa ya maemba. Farmers are really the custodians of biodiversity. Farmers have been growing their crops and throughout the process they have been selecting seed. They do not grow all the seed that they hold. They tend to save some seed just in case the season fails. Behaving like that, they have ensured that biodiversity, their biodiversity is not lost. There are several challenges that Kenyan farmers face when it comes to crop production. With the changing climate, seasons are now becoming more and more unreliable. As if that is not enough, there are other biotic stresses to the plants they grow. Diseases, pests. Again, these are becoming more and more severe with the changing environment. When you get new challenges, new diseases coming in, it is in the seed bank that you get the germplasm that you need to develop other varieties that now will be able to address that problem. There are around 1,400 known gene banks around the world. These are active collections. That is to say, they are regularly used by plant breeders and farmers to develop new, better varieties. The same happens in Norway. At Stour Research Centre outside Hamar, breeders use traditional plant varieties to develop new types of grain, potatoes and berries for the tough Norwegian climate. Foredling av matplanter er en lang og omstendelig prosess.
Et av de overordnede målene det å kombinere gode gener for de gode egenskapene som vi er ute etter, og prøve å kombinere dem inn I en og samme planten. Den så fin ut, den tar vi en prøve av. Og det ikke alle som tenker på at det variasjon I sorter, og at det en prosess for å lage det materialet som vi har å spille på. Men det altså et nitidig arbeid for å hele tiden forbedre sorts materiale. Grunnlaget for foredlingsarbeidet I veldig stor grad basert på den langsiktige prosessen fra de gamle landsortene med oppbygging av egenskaper kontinuerlig. Og genbankene sin rolle har hele tiden vært å ta vare på opprinnelsesmateriale, altså de landsortene, de mellomproduktene og de gamle sortene som utviklet etter hvert. Det globale frøhvelvet på Svalbard, det jo I særdeleshet en siste skanse på et vis. Men den daglige foredlingsprosessen nok ikke avhengig av den, for det det de bruksgenbankene som skal ta seg av. Så vi håper faktisk ikke at vi skal ha behov for den praktiske bruken av frøhvelvet, men at det skal være den store sikkerheten for fremtiden. The materials that gene banks conserve are not in a museum. They're utilized from time to time. And in the process, the sample is depleted. So when the sample size becomes small, you need to go out and regenerate to bulk it, make the materials still available for other use. Seeds are first registered and cleansed of all impurities. After drying for 3 weeks at 20 degrees, germination capacity is checked. More than 80% of the seeds must germinate to make storing them worthwhile. Then the seeds are packed in bags and put in long-term storage at -18 degrees. Seeds are living matter. They need stable, controlled storage to remain capable of germination. This makes gene banks vulnerable. Power cuts, financial cutbacks, natural disasters or conflicts can have dramatic consequences. Other than the high cost of maintenance of the facilities, the Kenyan Gene Bank has not faced another challenge. But I'm aware in our neighboring country, Somalia, when they had the war, the Gene Bank was invaded. There are around 1,400 known seed collections around the world. Many of these lie in politically unstable regions or in areas prone to natural disasters. Every year, significant seed collections are lost. The Svalbard Global Seed Vault provides us with the opportunity of maintaining a backup copy of the materials that we are conserving here. Just in case we lose our materials through a natural disaster or anything, we can get the samples back. Scientists in Kenya are preparing a new consignment of seed to Svalbard. This time we are sending seeds of cowpeas, pigeon peas, finger millet, and the 500 accessions of sorghum that we have just bulked with one of our farmers, Mr. Chris Santos Amenya. Ladies and gentlemen, please be welcome on board this flight to Amsterdam. We expect nice flying weather, so sit back, relax, and enjoy the flight. Seeds to be stored in the vault on Svalbard first come to Oslo for temporary storage. When enough seed boxes have been collected, they are sent north to storage in the vault. Westlock 296 check, to Mike 099, wind 08022 knots, runway 3.
Some years ago, some of the large seed banks in the world got together and they inquired of the Norwegian government if the government of Norway could look at the feasibility of establishing a seed bank here to provide them with a safety backup and insurance policy for their collections. Previous to that, there had been some discussion of doing that, but we didn't have any kind of international legal framework. However, the International Treaty on Plant Genetic Resources had been passed, and so all of a sudden we had the conditions for international cooperation, the rules for having such a facility, and Norway noted that and decided to establish this facility. Like everything in the world, you always need a plan B. What if something goes wrong? And Svalbard is the answer for that. If something goes wrong in any of the seed banks around the world that are conserving crop diversity, we have a backup copy here. Ödesmättat, va? Man får ju väldigt mycket frågor när man ser en sån här film. Man får mycket svar, men man får också väldigt mycket frågor. Så Roland ska försöka berätta lite mer vad som har hänt sedan den här filmen gjorde. Det har till och med gjorts uttag, som jag förstår det, i den här banken redan. Och jag funderar ju också lite på, när du sa att det vi äter idag, det är ett väldigt litet antal grödor. Och så snackar de här om att det är 720 000, kanske ännu mer nu, sorter som man redan lägger in. Är det så viktigt om vi ändå bara äter ett 50-tal? Det kan ju vara spännande att få veta. Och jag tänkte också på det här med det togs upp hot. Finns det något reellt hot? Alltså säkerhetspolitiskt, skulle någon verkligen vilja göra någonting mot en sån här insats? För det tog ju upp som en av anledningarna till placeringen. Men du har säkert fler saker som du vill berätta. Jag skulle kunna prata länge om det här. Ja, men du får 10 minuter högst. Jag ska försöka klara det. Ja. Jag ska bara snabbt rekapitulera det jag slutade innan. Var finns de här så kallade genetiska resurserna idag? Jo, de finns som vildarter i naturen. Många är naturligtvis hotade, men många är väldigt vanliga. De finns som levande växter i våra klonarkiv, äpplen, päron till exempel. De finns naturligtvis som frö i våra genbanker runt om i världen. Och man ska inte glömma att mycket av våra så kallade gamla gener som fanns hos landsorterna, de finns i våra moderna sorter. För att växtförädling är baserad på de gamla landsorterna. Sen har man gjort en hel del annat korsningar och korsat in. Men mycket av de generna finns ju faktiskt kvar. Variation finns också i förädlarens parceller, som det heter, i deras försök, eller i deras frysar. Och så har vi fortfarande en del landsorter kvar runt om i världen som vi jobbar för att samla in. Och det är därför genbankerna finns. Men de här gamla landsorterna försvinner. Och det är det som kallas för genetisk erosion.
Har vi inte samlat in dem innan de försvinner så har de försvunnit för gott. Jag har ett väldigt bra exempel på det här. Och det är också samma resa upp till Pakistan. Jag hade kommit över en bergskam riktigt långt bort i stan så att säga. Så kommer man över bergskammen och på den här dalen i andra sidan. Och vad ser man där? Winter cereal seed imported from Western Germany. Då är man för sen på det. Och vad är då en genbank? Jo, en genbank är verkligen lågteknologi. Det är torra frön i en frysbox. Punkt slut. Det viktiga är att vi har information om materialet. Ju mer man vet om materialet och vilka egenskaper, vilka gener och så vidare, var det kommer ifrån, desto mer värdefullare blir det. Och det är den faktainsamlingen som hela tiden fortgår. Så här ser det ut i de nordiska områdena. Vi har enats om att ha en gemensam nordisk genbank. Den heter numera Nordgen. Vi jobbar med både skog, husdjur och växter. Men det är växter vi har de stora samlingarna av. Dessutom har vi 5 nationella program. Varje land har sitt eget program för att jobba med till exempel levande material, äpplen, päron, kloner av diverse slag och så vidare. Och på Nordgen så har vi samma material på 3 ställen. Vi har den aktiva kollektionen då i Alnarp mellan Malmö och Lund. Vi har en baskollektion, en lite större påse kan man säga, som ligger på en institution i Danmark. Också den tredje backup-materialet, det ligger uppe på Svalbard. Har vi då någonting som är unikt här uppe hos oss? Jo då, vi har en hel del anpassat gammalt material av våra sädeslag, av gamla ärtsorter, av kål och så vidare. Och mycket vegetativt förökat material. De ligger ju de facto inte varken i genbank eller på Svalbard, men det finns. Och det som är unika för oss, det är våra foderväxter, bland annat våra gräs och inte minst våra klöverarter. Ni hörde på filmen, vi räknar med någonting mellan 1500 och 1700 genbanker runt om i världen. Och den största samlingen av frön, den ligger faktiskt på Svalbard. Det är backup-materialet. Så här ser det ut. I världskollektionen säger man att det ligger ungefär 7,5 miljoner fröprover. Men inte mer än ungefär 2,5 miljoner av det här är unika. Resten är duplikat. Och alla de här duplikaten vill vi absolut inte ha upp till Svalbard. Och mest är det som ni ser stråsäd. Som Carrie Fowler sa så är det framtidens matsäkerhet beror på diversiteten hos kulturväxterna. Och genbanken är mycket sårbar, jag ska återkomma tillbaka till det. Och vi behöver ett internationellt samarbete för att bevara det här. Att vi förlorar material ute i odling eller i naturen, det vet vi. Men att vi förlorar material i genbankerna, det är ganska nytt. Men det är massor av problem. Jag skulle kunna räkna upp bara, här är en del. Korruption, materialfel, katastrofer och så vidare. Ett exempel är det här. Säger inte vilket land. Byggt upp en stor genbank. Direktören hade inte betalt elräkningen. Stoppade pengarna i sin egen ficka. Efter ett par år stängde strömmen av. Har aldrig satt på igen. Ett exempel. Ett annat som jag själv varit med om också. Thailand hade en jättelik översvämning som drabbade deras genbank 2011. De skulle precis skicka material till Svalbard. Lyckades inte. Nu klarar sig nog det mesta av deras material. Så den här 2013-bilden tog jag ner efter och då visar de hur högt det hade gått. Det var 600 människor som har jobbat dag och natt för att rädda detta material. Och det mesta räddades. Och så har vi då en stor internationell organisation som heter ICARA, International Center for Agricultural Research in Dry Areas. Huvudsäte Aleppo, Syrien. Och som ni vet så vad som har hänt där. Man lade där ett internationellt center. Man lade det 1975, då var det lugnt och fredligt och fint. Och sen hände det. Och det är alltså en av världens största genbanker som vi vet faktiskt inte idag hur situationen är. Men före kriget så hade man skickat upp det mest av sitt material. Och vi snackar om, de har kanske 100-120 000 fröprov.
Det mesta av det ligger på Svalbard. Och det är riktigt intressant att mitt under kriget lyckades de lokalt anställda smuggla ut material och skicka till Svalbard. Förra året så hade huvudkontoret flyttat från Ekarda, man kunde inte fortsätta i Aleppo, och då begärde man tillbaka sitt material. Så det var ett stort uttag i banken. Första uttaget i höstas på ungefär 40 000 så kallade acceptioner fröprov som vi skickade till Rabat i Marocko och till Libanon för att de ska kunna fortsätta att forska på materialet och att förädla för de här torra områdena. Det här betyder alltså mycket för framtiden. Och det här har vi också. Vi har ungefär 300 000 arter, 120 av nationell betydelse, 30 arter står för 90% och 3, de här. Vad händer om en av de här blir drabbad av en pest av något slag? Och det är ingen utopi, för det här har faktiskt hänt. Det hände med majs början på 70-talet. Har hänt i vete ganska nyligen. Och vi inte har någon resistens och vi inte kan bespruta. Då ligger vi skrynkligt till. Vi behöver alltså genetisk variation för att klara av de här problemen. Sedan 90-talet så är det en väldigt stor internationell aktivitet. Vi har Rio-konventionen, vi har det som heter det internationella avtalet och vi har Nagoya-protokollet. Och här blir det upp- och nedvända världen. Tidigare var det här med genetisk diversitet, det var hela mänsklighetens arvedel. Biodiversitetskonventionen säger att varje land äger sina egna biologiska resurser. Och hur ska man klara av det? Att inte plocka blåbär i Norge, det får en svensk egentligen inte göra då. Det tog 12 år att förhandla fram fördraget, the treaty, som nu kan. Och det tog ett antal år med Nagoya-protokollet. Och vad säger de då? Det här. Jo, det säger att varje land har sin suveräna rätt. Det säger också att man ska fördela vinsterna rättvist av det man kan tillgodose som forskning och utveckling. Upp på Svalbard. Ni har sett filmen, så här ser det ut. Det är 3 kammare, vi opererar bara på den mittersta. Det ska vara det säkraste backup-lagret i världen. Det ska ha plats för alla unika genresurser i världen. Det har den. Organisationen, det är ett antal partners. Det är norska mat- och lantbruksdepartementet som äger det. Stadsbygg har den dagliga förvaltningen av byggnaden. The Crop Trust finansierar en del. Marie ska prata om det sen. Och vi på Nordgen, vi har ansvaret för driften, det vill säga frömaterialet. Och så har vi en internationell advisory council för det. Valvet 120 meter in i berget, 130 meter ovanför vattenytan. Worst case scenario, så kan jag klara. Det är ett mycket stabilt område, det skulle man kunna prata mycket om. Kanske få möjlighet att göra sen både politiskt och geologiskt. Temperaturen, vi har alltså permafrost, -4 kontinuerligt. Och vi har dessutom ett kylsystem, -18. Och sen har vi kontinuerlig övervakning med sensorer. Och viktigt, den frågan får vi alltid. Depositionen är gratis. Ägande behålls av depositören. Man donerar inte materialet. Och Renbanken ansvarar för sitt eget material med grovbarhetstester och vi återsänder efter förfrågan. Vi har idag 851 000 fröprov, lite mer än vad var på filmen. Och jag tycker det är fascinerande. Vi har ungefär 155 000 olika risvarieteter. Minst en tredjedel ligger där uppe. Snabbt. Lite grann public awareness. Det här har varit ett blickfång under många år. Folk kommer och vill veta mycket om det här. Och vi har mycket folk där uppe. Politiker, bland annat Eskil Erlandsson har varit där och hans efterträdare har varit där. Och Ban Ki-moon har varit där och många, många flera.
Världens media är där, till exempel då TV. Vi har magasin, modemagasin har varit där. Kalle Anka har varit där på italienska. Och jag ska bara avsluta med att säga att 2013, 13 mars, var hennes kungliga höghet prinsessan Syrien från Thailand symboliskt uppe och lämnade den första depositionen av material från Thailand. Hon har sedan dessutom sett material från sin egen genbank, vilket jag tycker är enormt. Vi behöver alltså valvet för framtida matsäkerhet. Jag har haft möjlighet att jobba där uppe i 8 år och det har varit en fantastisk resa. Tack!